Jag har haft två stora områden kliniskt och vetenskapligt. Det ena har varit om afasi och dess konsekvenser. Och det andra har varit olika problem efter nackskador, eller whiplash som man slarvigt säger. Så att, och ett av de stora problemen vid nackskador och även vid skallskador, det är just yrselproblematik. Bara som för en slags inledning här så man brukar tala om hjärnskakning, commotio cerebri, hjärnskakning, om att det ska handla om att man, en person har fått ett trauma mot skallen och har blivit medvetslös av det, men det har inte lämnat några spår i hjärnan eller några kvarstående symptom. Det enda som stämmer i detta det är att det handlar om ett trauma direkt mot skallen. Men för att det ska bli bestående besvär, övergående och eller bestående besvär, så krävs det inte någon medvetslöshet, utan man kan få små blödningar och annat i skallen även om personen inte har varit medvetslös. En svårare variant av skalltrauma, då talar man om kontusio, alltså en kontusion, en sammanpressning av hjärnvävnaden, som då brukar ge större eller mindre blödningar, ofta fläckiga blödningar i hjärnvävnaden. Och där blir det oftast då fokala symptom. I det här fallet skulle man kunna tänka sig att det blir symptom med språkstörningar, alltså afasi. Ännu svårare effekt på hjärnan talar man om laceration, alltså en sönderslitning av hjärnvävnaden som då alltid ger bestående besvär. Och här ser man exempel på detta. Här ser man att skallen har blivit spräckt och det finns blödningar och trasig hjärnvävnad under. När det gäller nackskador, nu sedan många år tillbaka har vi ju säkerhetsbältet på oss, de flesta av oss. Så bålen sitter fast i bilsätet medan all energi, rörelseenergi tas då upp av nacken och halsryggen. Och det klassiska är då en påkörning bakifrån med motsvarande effekter, ibland med lite variation i symptomatologin, ser man då även vid sidopåkörningar. Och det blir alltså en plötslig acceleration, så hastigheten hos fordonet är inte så avgörande, utan det hastighetsökningen, accelerationen, som är det viktiga. En plötslig acceleration, huvudet åker bakåt och sen plötsligt stopp för huvudet åker framåt. Och det då blir slitningar ofta i de översta kotsegmenten och i segmenten mellan femte och sjätte halsryggskotan, det är de mest känsliga områdena. Det blir då, kan då bli skador på ledband och ledbandsfästen och små frakturer i kotornas leder. Det är väldigt vanligt med mentala problem efteråt, som jag ska återkomma till på slutet sedan, med trötthet och koncentrationssvårigheter, och framförallt det här med störd simultankapacitet. Till exempel, har du svårt att hänga med ett samtal om flera människor pratar i rummet samtidigt? I vår stora studie på nästan 100 personer som vi följde från ett par dagar efter smällen i 3 år. De som svarade ja på den frågan redan vid första besöket löpte 50 gånger högre risk att 3 år efter olika var sjukskrivna än de som sa nej, sånt där har jag inte märkt. Och smärtintensiteten, smärtnivån korrelerar inte till risken för sjukskrivning i långa loppen. Man talade om ett postkonvulsionellt syndrom, alltså ett resttillstånd efter skallskador. Och då är det motsvarande problem även vid nackskador där huvudet inte direkt har fått en smäll. Och bland de besvären så är det just yrsel av olika slag, yrsel och balanssvårigheter. Och vad är yrsel? Ja, det är det som patienten menar när hon eller han säger att jag har sån yrsel. Så det är ett väldigt svårt begrepp, men vi ska titta på det lite närmare. Den vanligaste kanske effekten i de här sammanhangen, för att ge upphov till en känsla av yrsel och balanssvårigheter, har att göra med att
i musklerna och i smålederna, överallt i kroppen egentligen, så finns det proprioceptorer, balansreceptorer, eller balanskänselkroppar kan man kalla det för. Och som när musklerna tänds ut eller leden rör sig, så reagerar de här receptorerna och skickar signaler in till balansorganen i innerörat och i hjärnstammen och i lillhjärnan. Så att hjärnan har koll på vilken kroppsställning har jag här och hur rör sig mitt huvud i förhållande till övriga kroppsdelar och så. Och att det här spelar roll, det vet vi sedan gammalt. En intressant iakttagelse som gjordes på 50-talet av dåvarande professorn i neurologi på Södersjukhuset i Stockholm, Boris Silversköld. På den tiden när det gällde hjärnskakningar så gjorde man så att man fick in någon som hade varit utsatt för ett lite kraftigare trauma, men inte hade några förlamningar och liknande som tecken på att det här var det blödningar eller så i hjärnan. Så fick vederbörande ligga blickstilla i sängen på sjukhuset i 6 veckor. För man visste ju inte om det var någon blödning i skallen. Det fanns ingen röntgen och liknande. Så att man tänkte att om han nu går hem eller springer till bussen, så ökar den här blödningen och så dör han. Det kan vi inte ha. Utan patienten fick ligga blickstilla. Men även på den tiden fanns det människor som var i farten som sa: vadå ligga stilla i 6 veckor? Aldrig i livet. Jag har inte tid, men jag ska tillbaka och jobba och hem till familjen. Ja, du får skriva på ett papper här att du skriver ut det på egen risk, för vi kan inte ta ansvar för ditt beteende. Så märkte Silversköld att de som vägrade att lägga sig in, utan gick tillbaka till normal livsföring, löpte betydligt mindre risk att få långdragna smärtor och stelhetstillstånd i nacken. Än de som låg stilla. Så han satte igång att ge, tillsammans med en sjukgymnast, ett rörelseprogram för halsryggen. Och de här personerna hade fått slaget i skallen direkt våld, men ändå så behandlade han nacken. Och det är just av den här anledningen. Bara för att ta in musklerna i nacken. Så, om man tittar på en muskel vilken som helst i kroppen, armen eller benet eller bålen. Så på 1 gram muskulatur så kanske det finns en 6, 7, 8, 10 sådana receptorer. Men i nackens muskler finns det mellan 100 och 200. För i huvudet rör man miljoner gånger varje dag. Och slänger alltså hjärnan fram och tillbaka. Om då inte hjärnan får exakt information om hur huvudet rör sig i förhållande till resten av kroppen, så blir det en slags ostadighetskänsla. Och det är precis det som händer. Så det är alltså inte en ryschkänsla att vägarna går runt som en karusell. Nu vet man, när vi var små så åkte vi karusell i lekparken och så hoppade man av i karusellen. Och så fortsatte träden snurra i samma riktning som karusellen hade gått. Jätteroligt tyckte alla utom jag, för jag är åksjuk och kräkt, det sa det. Så jag slutade efter första försöket. Så vid skada i nacken eller vid rörelse... effekter i nacken, antingen vid whiplash-våld eller vid direkt trauma mot skallen, så sänder alltså de här proprioceptorerna felaktiga signaler till hjärnan, och hjärnan vet inte vad som är upp och ner. Så en enkel variant av de här, såna här rörelseövningar, vi använde egentligen ett helt program. Kortvarigt, men ett helt program som våra skadade i vår stora studie fick göra enligt så kallad McKenzie-sjukgymnastikmetoden. Men i det praktiska arbetet med mina patienter eller vänner och anhöriga ringer att de har fått ont i nacken. Och även till folk som har ont i nacken för att de har fel arbetsställning, eller i min yngste sons fall att konka på en tung bebis och så. Så jag rekommenderar de här rörelserna, nämligen i den här min förenklade form. Nämligen att man sitter så här rakt och fint i stolen, och så roterar man långsamt, långsamt, så långt det går, tills det tar stopp utan att man direkt pressar. Stannar där några ögonblick och så långsamt tillbaka till mitten. Pustar ut lite,
sträcker på sig igen, långsamt tillbaka åt samma håll, vilket är det viktiga. Och så här. 3-4-5 gånger åt det hållet, och på våra patienter fick de göra 10 gånger åt varje håll. Och sen först efter flera gånger åt höger, så är det nu dags åt vänster. Och så tillbaka till mitten, likadant. Och sen brukar jag låta folk avsluta med att sträcka ut armarna så här, så att man får tillbaka den normala kroppshållningen. Så våra patienter i studien fick då göra 10 gånger åt varje håll. Det var de här två rörelserna, med även ett par andra. 10 gånger om dagen i 10 dagar. Och fortfarande efter 3 år så hade de som hamnade i rörelsegruppen, jämfört med ta det lugnt-gruppen, de som hamnade i rörelsegruppen hade signifikant lägre smärtnivå och signifikant bättre rörelseomfång i halsryggen. Så att det är bra. En annan mekanism som man inte har uppmärksammat så länge, men det finns en del äldre studier, och tillsammans med min lilla grupp i Norge så har vi plockat upp det här. Alla känner väl vid det här laget till det som man brukar kalla för kristallsjuka. En vacker dag när man reser sig från sängen på morgonen eller reser sig ur stolen, så efter en kort latens så plötsligt så börjar rummet snurra våldsamt. Och vad händer nu? Och så tar man tag i någonting. Och så slutar det. Åh, vad hemskt det var. Jag får nog gå lägga mig en liten stund. Och så börjar man gå tillbaka mot sängen eller stolen. Och så sätter det igång igen. Det vill säga, i stillhet så har man inte besvären. Men efter en kort latens när man rör på sig så sätter det igång. Och då kopplar man detta till att kristaller i de här båggångarna i innerörat har lossnat. Det finns en, jag har en bild på det någonstans, de är riktade i tre olika riktningar. Så den främre till exempel, om jag böjer mig neråt, så rör sig kristallerna och vätskan, när det rör sig vätskan i båggångarna, förstås, den är lite trög. Och då irriteras kristallerna som skickar signaler till hjärnan att nu böjer han huvudet framåt. Motsvarande i andra riktningar med de andra båggångarna. Och då finns det sedan länge för de här spontana fallen att man låter personen lägga sig ner och böjer huvudet bakåt, och så roterar man och ser ett visst mönster, tur och ordning, hur man gör för att så att säga få tillbaka kristallerna i deras bo. Det brukar vara effektivt, och patienten får lära sig det själv, så att om det blir ett återfall så kan hon eller han göra det hemma på egen hand. Men så kom det några artiklar för ett bra tag sedan att en del personer efter att de har haft trauma antingen mot skallen eller mot sån här whiplash-våldsmekanism så fick de tecken till att det var kristaller hade lossnat, inte bara en båggång som är det klassiska med rotationssyfte, utan i flera. Som de här drabbade båggångarna skickar ju motstridiga signaler till hjärnan som då inte visste vad den skulle lita på. Så det blir ingen rotationskänsla, utan det blir en slags mishmash av signaler och en väldigt obehagskänsla. Och då har vi kunnat visa att om man då roterar personen först enligt den ena båggången och sen enligt den andra och kanske ytterligare någon, så försvinner den här yrselkänslan och obehagskänslan. Och när det gäller främre båggången så måste man rotera personen 360 grader i den här riktningen. Så min kollega köpte en gammal tandläkarstol och monterade i ett stort hjul och så en bit i taget, och när personen kommer tillbaka upp igen så var de kristallerna på plats. Så jag har gjort en del studier på detta. Ja. Så vi kallar det för multikanalsjuka, de här båggångarna kan kallas ju för semicirkulära kanaler.
En annan tänkbar mekanism som vi också har sett hos ett antal patienter, men där vi själva inte har gjort några egna studier. Vi vet ju då att hjärnan som alla andra organ måste få blod och får då stora, mesta delen av stora hjärnan får via halspulsådern här på halsen som man kan känna om man är försiktig och inte har stopp i dem. Och så två artärer, två pulsådrar som går i kotornas sidoutskott genom små hål som ger blod till hjärnstammen, till lillhjärnan och till syncentrum längst bak här. Och när de här artärerna här bak, när de kommer in i skallen, så går de ihop och bildar en enda artär, basilarisartären, som sen med smågrenar är de som ger blod till hjärnstammen och lillhjärnan. Och när de har gjort det på framsidan av hjärnstammen så delar de upp sig igen i två hjärnartärer, en till syncentrum på ena sidan och en till syncentrum på andra sidan. Här ser vi den översta orangea ploppen där, det är skallbasen, så själva skallen ska komma ovanpå det. Och sen är det gråa ledband och sen kommer det den här strukturen som är den översta halsryggskotan. Och under det är den halsryggskota nummer två. Och då ser man på bilden till vänster där, att de här kotorna så är det hål. Så precis som snöret i ett pärlhalsband så löper den här vertebralsartären där. Och när den kommer ut så går den genom ledbanden och in i skallen och möter sin kompis från andra sidan. Jag nämnde att vid en nacktrauma så de känsligaste punkterna, det är just vid de här två kotorna. Plus kotorna mellan, alltså femte och sjätte halsryggskotan, precis ovanför den här knölen som sticker ut hos de flesta av oss. Så, och om då ledbanden är trasiga här, eller fästena är trasiga, så blir det en ökad rörlighet. Så jag har haft flera patienter som vid vissa huvudrörelser så får de typiska hjärnstamssymptom. Sådana som jag är van vid från mina patienter som kommer ut med akut stroke. Fast här är liksom övergående, för när patienten då i de flesta fall återtar normalpositionen, så efter några minuter eller flera minuter så går symptomen tillbaka. Och vad får man då för symptom? Ja, rörelsebanor och känselbanor går genom hjärnstammen. Så jag tänker särskilt på en patient som har aktuell nu. Vid vissa rörelser så får hon domningar i båda händerna och fötterna. Känselbanorna är påverkade på båda sidor. Ena armen och benet blir klart svagare. Inte helt paralyserad, men klart svagare. Och omkopplingen från den stora hjärnan till ögonens rörelsenerver sker också i hjärnstammen. Så hon får samtidigt dubbelseende. Och längre ner finns omkoppling till nerv som går till tunga och strupe och svalg. Så hon blir orsyrigital på det här viset. Och så släpper det ett tag. Och när hon har sökt för detta, nej, det är inbillning, man kan inte få sånt här av nackskador. Det är inbillning, jag får skärpa det faktiskt här. Och jag har inte kommit någon vart med mina kollegor tyvärr. De framhärdar, som man säger. Och det obehagliga är att i vissa fall så kan hjärnstamsinfarkter drabba de här patienterna. Yrsel och balansstörningsproblematik är då typiska symptom också på de här störningarna av hjärnstammen. Så det oron här i de fallen, det är just att personen ska dö av det. Gemensamma, satt upp här på slutet, gemensamma kognitiva besvär för nackskador och direkta skallskador. Det är det som jag redan antydde lite grann, nämligen patologisk trötthet. Och det är inte det att man egentligen är sömnig som man blir om man har varit uppe sent. Utan det är en slags energiförlust trötthet. Man känner sig som en urvriden trasa, säger patienterna. Och har man liksom väl återhämtat sig för att man har tagit det lugnt, och man sätter igång nu med att städa eller pussa fönstren eller laga mat, så går energin ur på direkten. Alltså en onormal uttröttbarhet.
Det här leder då till koncentrationssvårigheter. Läsa, ah, det här var intressant när man ser rubrik i tidningen. Så läser man några rader. Vänta, vad läser jag? Vad handlar det om? Ökad känslosamhet, irritabilitet, lättare minnessvårigheter. Och det viktiga då, det här med större simultankapacitet. Om det händer två eller flera saker samtidigt så tappar man helt konceptet. Man skriker åt ungarna bara för att de stojar lite. Eller man ska ringa till Försäkringskassan och så är det en lastbil som brummar förbi. Man fattar inte någonting. Och det är den här större simultankapaciteten som slog ut mest på vår stora studie. De som klagade över det redan vid första besöket blev det 50 gånger högre risk att tre år efter olyckan fortfarande var sjukskrivna. Tack ska ni ha.